en dokumentation. Det är ingen skit eller? Hur känns det? Bra. Ja, vad härligt. Varför kör man fast för? Ja, det ryker. Jo, men du kan kunna få för här. Ja, hur lyckas du? Och den här lilla babyälgen har de fått mycket stryk. Det är fan så mycket skit där den börd alltså. In. Det är skit där än vad det är börd. Jaha, oj. Nej, jag klarar mig ganska skapligt. Den är inte så lortig. Inte jämfört med den här. Nej. Jag menar, vi håller oss på den fina ställen när man säger så. Åh, fortfarande. Ja.